Ja, men som vanligt så gör du en sån här kämpainsats och du går in i smällarna och idag fick du en riktigt fet smäll av en klubba. Ja, jag märkte inte riktigt vad som hände mer än att när jag typ blinkar till så ser jag att blodet rinner på backen och tydligen så har jag väl fått ett stort jack i läppen så jag har lite ont, så kan man väl säga. Ja, men du är en kämpe i alla fall. Ja. Det ska mer till om jag inte ska spela klart en match, så kan jag säga. Ja, det var ju vad jag sa där uppe till en på läktaren där uppe, då sa hon ger inte upp, hon kommer Nej, tillbaka. Nej, det gör jag inte. det blir lite nerver där i slutet. Ja, vi gör väl inte vår bästa match så sett, men när det väl gäller så går vi in och spelar faktiskt en bra tredje period där jag känner att vi kanske ger bort lite för mycket så, men vi vet att vi har det i oss och vi tar med oss det positiva, men vi har 3 poäng och det var det vi ville. Så. Det kom lite enkla mål där när det gick upp till 4-4. Ja, det är väl lite egna misstag som leder fram till målen och de får vi försöka att förminska så sett. Som vanligt så Luella, hon gör... Ja, hon är... Ja, jag vet inte. Jag har svårt att beskriva... Ja, det finns inte så många ord, men hon är riktigt jävla duktig om man får säga så. Det är hon. Jag har sett många målvakter här, men ångrar mig inte. Detta är en av seriens bästa målvakter. Jag tror det, nu har vi inte mött alla lag, men vi och jag är väldigt trygg där bak och har henne, för att... Det är sådana monsterräddningar som man inte tror att folk ska ta och de tar hon. Som vanligt, Linda, hon spelar fram och producerar. Ja, hon är ju också one of a kind. Jag tror att hon är en av de bästa spelarna i hela serien med. Hon gör allt och det ser så enkelt ut. Hon bara flyter med liksom. Ja, det är som hon dansar på golvet. Ja. En annan ser ut som en valros, men hon ser ut som en balettdansör. Ja, men du går fram som en tangs. Ja, jag fan. Jag är en bulldozer. Du vet, man måste ju ha båda delar klart. Ja, jag får gratulera dig. Tack.